chokladprovning med Anders. Det är den 25 augusti 2011. Idag är det precis på dagen 2 år sedan jag gjorde det första avsnittet. Avsnitt 1 av chokladprovning med Anders. Då provade jag Karl Fazer, smörka och en perfekta, tror jag det var, rättvisemärkt choklad. Och gav dem några poäng. 2 år. 101 avsnitt. Det borde varit lite fler egentligen, va? 2 år, 52 måndagar, det borde varit 104. Jag gjorde några tätter i december förra året, men jag måste hoppa över någonting. Jag har varit på semester och lite sådana saker. Ja, det kan nog stämma. Ska man prova choklad och sådana här dagar, måndagen efter Skandinaviens största massmord och bombningar i regeringskvarteren i Oslo? Ja, vet inte jag. Kanske, kanske inte. Jag tänkte göra det jävligt lätt för mig. Jag har gjort ungefär 70 avsnitt av en engelsk version också. Jag såg på i 1,5 år med det ungefär. Och senaste veckan har jag provat schweizisk choklad från Stella. Där. Jag gör det kanske lite krångligt för mig genom att prova olika choklader på de olika programmen, för att trots att jag spelar in dem samtidigt och lägger upp dem samtidigt. Så jag provade 2 80% här om veckan. En från Trinidad och en från Tanzania, samma tillverkare, schweiziskt. Den gav jag 8, den gav jag 7. Jag tänkte att jag skulle prova dem nu och se hur de smakar. Är det fortfarande en 8 och en 7 för mig? Speciellt, jag är lite hes idag, har lite känningar av en förkylning. Jag var lite sådär halvkrasslig i helgen. Så vi ser, har det påverkat mitt smaksinne? Vilket det känns som. Vi går direkt på den första, Stella. Chocolat Stella från Schweiz, Noir. 80% kakao, Trinidad. Vi bryter av en bit. Vi tar och luktar på den. Mörk kakaodoft. Mörka röda bär. Kaffe. Lite vanilj. Kanske lite kardemumma också. Ja, ingen dum doft. Jag har tydligen doftsinnet i full funktion. Då provar vi smaken. Lite bäsk start, ska det vara när 80% choklad. Lite trä. Faktiskt nästan som att man har bit i en träbit. Mahogny damm. Kommer jag ihåg sen jag gjorde en optimistjolle i mahogny tillsammans med min far. En ganska mörk och kraftig chokladsmak som finns där som en botten hela tiden. Och så lite damm ovanpå, lite trädamm, lite kalkdamm. Torr choklad. Djup. Alldeles utmärkt. Mörk choklad på så sätt. Men lite endimensionell. Jag gav den här en 7 när jag provade den för, jag tror, 2 veckor sedan. 3 veckor sedan. 2 veckor sedan. Jag vet inte om jag skulle ge den en 7 idag. Nej, jag ger den en 6. Lite endimensionell. Men mörk choklad hela vägen.
tar en från Tanzania. Också 80%, samma kakaohalt, samma tillverkare, men bönor från ett helt annat land, andra odlingsbetingelser. Och vi luktar på den. Luktar den och annorlunda. Det finns den här torra trädoften, den torra chokladpulverdoften, mörka chokladen. Den gör det, men det finns en annan ton här. Inte kardemumma typ där och mörka röda bär. Här finns det mer en liten, liten ton av citrus. Här pratar vi mer gult och grönt. I bärform eller i fruktform. Lite torrt papper också. Det är ingen som knackar, det är något indrag som gör att dörren till rummet skakar. Ja, jag hittar inte så mycket mer i näsan just nu. Vi tar och smakar på den. Startar också torrt, lite bäst. Men kommer genast en helt annan syra. En syrlig känsla av lite lime, lite mandarin, lite citron. Fortfarande finns det en choklad, mörk chokladtorr smak i botten. Men ovanpå där ligger en syra som går upp och ner. Nästan som om det beror på vart den träffar på tungan. Nästan lite krusbär också. Det finns också någon brödton. Någon smakar nästan lite bröd där. Torr eftersmak, men ändå känns det som om det vore grädde i smaken. Mycket mer intressant choklad. Jag gav den en 8 när jag provade den för den engelska versionen. Jag ger den en 8 den här gången. Jätteintressant med olika nyanser. Till skillnad från den förra som var lite mer emotionell. Detta är ungefär vad jag antagligen, om jag kommer ihåg rätt, sa på den engelska versionen också. Så att, ja, okej. Okay. Jag försöker validera mig själv. Det var allt för den här gången. Som ni märker så har jag gjort ett avsnitt 101. Jag sa förra gången jag skulle tänka på det. Men idag var ju tvåårsdagen av att jag började. Så jag var bara tvungen att göra ett. Vi får se om vi syns nästa vecka. Hej!